Här har vi garderoben bakom scenen. Och nu ska vi gå vidare till resten av garderoben. Vi har en hel liten by med kostymer. Och en liten wardrobe village som de kallar den. Tjena Carolina! Hej! Hej! Och här har vi Åsa som driver kostymavdelningen för fullt. Ja. Åh, det har varit ett jättestort jobb. Vi har ju över 300 kostymer. Det har varit allt ifrån ballett till opera till mera common kläder. Den största utmaningen i det här har varit omfattningen. Att det är så många kostymer och alla kostymer innehåller en mängd detaljer. Det är allt ifrån skor till strumpor till det de har under sina kläder. Alla har en hatt eller en huvudbonad på något sätt. Det är handskar, det är smycken. Ja, varje kostym innehåller 15-20 olika delar. Det har varit ett helt fantastiskt jobb. Och jag har världens skräddarteam bakom mig. Och det här är Inge-Lise som är skräddare. Och det är Emmys Blue Bustle. Och på andra sidan så har vi Sigrid som jobbar med en galaskirt som man ser i första akten. Att välja ut någon kostym som favorit, det är jättesvårt. För alla har sin egen historia och innehåller såna otroligt vackra tyger. Och nej, det går inte att välja en av kostymerna som är den vackraste eller häftigaste. De är ett spektra tillsammans.